Hej och välkommen, Mattias här. Jag ska visa hur man gör ett enkelt makro i Excel. Ett makro är ju som en liten bandspelare som kan spela in det jag gör en gång och sen spela upp det massor med gånger. Det kan vara lite problem med makron i Excel just för att de sparas i bara den här arbetsboken. Men jag vill ju kunna använda makrot flera gånger oavsett vilken arbetsbok jag har öppen. Vi börjar så här. Jag tar upp ett nytt tomt dokument. Och sen vill jag att i B-kolumnen, alltid där, så ska vi ha personnummer. Och det finns ett eget talformat för det. Det ligger här under. Men vi kör igång. Jag går på visa, makron, spela in makron och så döper jag det till pesh får det heta. Vi kör ett Ctrl-W. Och sen är det viktigt att det lägger sig under arbetsboken egna makron. Tar OK. Och sen är det bara att köra. Jag markerar B. Går på start. Och så får jag välja här. Fler talformat. Special. Och sen personnummer. Så. Tar OK. Och sen ska det vara klart. Då stoppar jag makrot där. Och så får vi se hur det är. Om det funkar på den här nya filen. Den som jag precis fått in här. Så då ska jag egentligen bara behöva trycka Ctrl-W eller gå via visa makron igen och sen köra den här faktiskt. Bara där. Men det går ju också med ett Ctrl-W. Men vi kan ta här. Och tjong. Det gick jättebra. Och tar jag upp en ny fil där till exempel, så ser ni att formatet där, det är ju allmänt, det är vanliga talformatet. Och kör jag nu en Ctrl-W, då blev det special. Så tar jag upp en sån här fil igen, ja, då är det bara Ctrl-W och så är det klart. Okej, tack så mycket. Hej då!